plus ett poäng direkt till den här stugan. Det finns en banjo här. Hur som helst, god morgon, god morgon. Välkomna till Hunter Call of the Wild. Kringlan från på grund av anledning snavar ut denna arla morgon i The Appalachian Mountains. Vi ska ner och jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Vi skulle leta lönnsirap eller hur det nu var. Vi är här uppe och ja, vad ska vi? Ja, vi ska i alla fall ta oss ner hit, tycker någon. Dagen till ära har jag med mig en ny kikare. En kikare och en rangefinder. Som om det skulle hjälpa mig. Vi konkar fortfarande omkring på den här minisladdan. Så jag tycker det är lite små, ja, lite småtönt är det. I och med att man håller på med massa plastampuller och plast hit och plast. Hallå! Och så har vi med oss 243 utifall att vi skulle hitta räv här borta. Just det, är det sån här morgondis igen som man inte ser någonting? Jaja, det är lätta säkert. Pumphaglet ifall vi hittar kalkon, fasan. Och som alltid, som jag brukar säga, pistolen ifall någon skulle hitta mig. Hur som helst. Kaffe, ägg, bacon, bönor. Då kör vi. Där har vi en liten räv, om du bara kan stå still. Nu ligger du still i alla fall. Det var ju behändligt. Första morgon i kylen i axeln. Ah, allt är härligt. Så man liksom kommer igång så här. Just det, här ligger du, ja. Vi ser vad det här kan vara. Ah, en guld. Det får man ändå ge. Ja, okej. Den var ju ganska stor för att vara en hona. Ja, snygg päls. Och en guld! Det kunde ju knappast ha börjat bättre den här morgonen. Då snavar vi vidare söderöver och ser vad vi kan uppröra i naturen. Okej, det är inte den största kalkonen i världen. Och det har varit tyst väldigt länge ute i naturen. Men nu började allting kackla. Till höger och vänster. Fram. Och jag som inte brukar ta ett uppföljningsskott. Skulle jag behövt det på dig, eller? Så, men du. Sådär! Där gick du i däck. Vänta nu. Så, där gick och god morgon på dig också. Ja, jag gillar när de tjena kommer i. När de kommer i flock och i alla fall. Vi fick ju tre stycken. En silver av första skottet. Det var inte speciellt bra. Så det var ju tur att vi fick ett uppföljningsskott där. Och här ligger nästa lilla lirare, en guld. Som, vilken näbb! Ja. Man gör ju så gott man kan. Man är ju gam, va? Ja, nej, inte riktigt gam. Och här ligger en tredje. Bra så! En silver. Två silver och en guld. Det får man ändå ge det. Härligt! Gott mos! Som jag har testat i Dingle en gång. I somras. I alla fall. Vi ser, är det någon mer hönsjärna här ute som... Hallå? Hallå? Nej, de blev förmodligen rädda. Djur tenderar att bli det när man skjuter hagelgevär ute i skogen. Då snabbar vi vidare hit lite söderöver. Vi
Vad är det som låter på det där jäkla sättet? En bobcat. Nu ska vi se. Här borta har vi en räv på alldeles för långt avstånd. Vad? Hallå? Vad tog du vägen? Blir du rädd av den där bobcatens... Nej, där. Alltså, du tog det där skottet som en räv. Det andra skottet tog du däremot inte som en räv. Eller jo, det gjorde du. Ja. Hur som helst. Det får du helt enkelt snava hitåt. Det var lite svårjagat den här morgonen tycker jag. Eller så är det bara jag som är på fel plats vid fel tid med fel utrustning. Ja, men ja, men det är väldigt vad ni låter... Okej, vi tar hand om dig bara en liten stund. Här stassar du ihop en silver 240 meter och det andra skottet som faktiskt var bättre på 284 meter. Jaja, det var inget jättedjur, det var inget monster, men det var ett bra skott på ett jäkla avstånd. Nu ska vi se. Herr Bobcat. Alltså det säger du. Är det du som är tillbaka här nu? Ja, okej. Okay. Men hur som helst. Nu har du sprungit runt här och råmat lite för länge. Och så, ja. Ja. Och så i med plastampullen där och så tryck ner. Nej, vi får ju gå tillbaka till vårt gamla hedliga mynningsladdare. Vår riktiga musköt som vi ärvde av, ja, vem det nu är. Någon i släkten långt tillbaka i tiden. Det här var väl en liten hona som inte kom igen några poäng. Men vi har ju inte riktigt haft ett sådär härligt, redigt eftersök den här förmiddagen. Hallå där uppe. Är det någon här? Nej. Okej, då kör vi eftersök. Jaha. Ungefär där uppe någonstans gick skottet. Jag blev till och med snuvad på eftersöket. Men det kanske var lika bra det, eftersom det här bara var en liten hona på lite över 350 kilo. Ja. Någon gång har vi sagt till oss själva att vi kanske inte ska ta de där skotten. Men ja, nu gjorde vi det i alla fall. Vi snavar vidare. Vi hade ju en bobcat som väste på oss här borta och tyckte att vi var i vägen. Okej. Okay. Det har gått lite för lång tid och här nere sitter en hare och gassar. Ja. Blev vi för ivriga? Sköt vi den där... eller sköt vi de två bulorna rätt ner i marken? Det verkar som det ligger lite blyhagel här någonstans. Jaha. Men då har vi kommit ner här till... vad är det här? Någonting. Ja, bra, det är vi här. Vad händer här? Hallå? Det händer... vänta, här uppe. Här är någonting. Ska vi inspektera det här? Eller ska vi skjuta på det? Jag hoppas vi ska skjuta på det. Vi börjar med att gå hit. Nej, kan vi inte interagera med det här? Eller va? Hallå? Okej, okay. Det lyste gult när vi var här nere. Vi går tillbaka hit ner.
där det lyste gult. Och så får vi se. Om vi kan... Ja, jag håller på med viktig vetenskaplig informationsinsamling här. Okej. Undrar om det stod något, men... Ja, okej. Tackar. Ja. 1, 2. Är det något mer vi ska skjuta på? Det brukar vara 3 saker. Man ska... Ah. Så. Bingo. Är det... Aha. Tackar. Nej, men sådär ja. Okej, det var 5 saker vi skulle skjuta på. Mm. Okej, bra. Härligt. Vi laddar om. Nu har vi väl skrämt bort varenda djur som finns i närheten. Men vi fick lite pengar. Och det kanske är bra att ha till någonting. Då ska vi se. Det var någonting, just det, det var någonting som bökade och, bortåt här. Men den har vi säkert skrämt iväg. Så nej, men vi, då får vi väl hitta på något annat att göra då. Vi, till exempel, en väldigt rolig lek, det är att snava västeröver. Den leken tycker jag om, så att vi kör på den. Följ med här. Okej, men då har vi en älg här nere och det har gått lite för lång tid igen. Så att vi hittar något att skjuta på. Tyvärr så kom du rätt in i siktet. Och nej, det kommer inte vara det kommer inte vara godkänt. Det är inget stort djur, för det är en liten hona. Men ibland så gillar man bara att det smäller lite här ute i naturen. Herregud. Ja, men det blev inte ett vidare långt eftersök på den här heller. Vad vi nu skulle skjuta på den för och varför vi skulle... Hallå? Jaga efter den. Nej. Men det blir lite pengar. Men den här skogslämten. Ja, jag kommer säga det igen. Men de har gjort ett otroligt bra och snyggt jobb. Hade jag skapat ett spel som hette Plocka Svamp Simulator... Då hade jag snott den här skogslämten. Hade det kunnat vara lite svarttrumpet där uppe. Det hade kunnat vara lite ja, brangul trumpet. I alla fall, skitsamma. Nu ska vi inte plocka svamp. Nu ska vi ska skjuta. God morgon, eller jag menar god förmiddag. Så, där rasslar du ihop. Någon mer? Något mer flygfä som är på väg in för landning? Som vi kan hjälpa er ner med och landa? Nej, okej. Då tar jag... Här ligger den. Så där är polan. Bara glad att stå till tjänst och hjälpa er med landningen. Kanske borde en guld här. Ja, nästan 10 kilo. Herre Jesus. Ja, den är vi nöjda med. Och även nöjda med att vi hjälpte dig att landa. Även om det kanske ja, du behöver öva lite på det. Det såg lite smärtsamt ut. Då går vi ner här till floden, bäcken, ån, vattendraget i alla fall. Och så... men så fortsätter vi västeröver. Tycker jag. Oj, det här ser... Hallå? Det här ser ut som det skulle... Den här kullen skulle krylla av kaniner. Nu kryllar den inte av kaniner. Så att... okej, skitsamma. Då blöter vi ner strumporna och jassar västeröver.
God morgon. Så där ja, du var också vid... Okej. Okay. Fasan. Okej, okay. Du råkade också vara vid fel ställe vid fel tillfälle. Så jag skulle säga. Ja, okej. Okay. Då jassar vi vidare. Det var ju fasan här. Någonstans. Jaha, en liten björn då. Det var väldigt vad det var. Hallå, rumpa också. Okej. Så, varsågod. Får du den rätt i ryggslutet. Nej. Stora djur har det varit ont om denna morgon. Vacker natur, i all ära. Får du gassa ihop här nere någonstans, kanske? Hallå? Hallå? Här ligger du. Men det var väl bara en liten... Ja, det var... Snyggt! Du gick inte långt, men det var väl bara en liten tvåa. Ja, en brons. Hallå? Ah, ja, vi ska ju ändå ish åt det här hållet, så att vi kan väl vi kan ju lika gärna, ja, vi snavar hitåt. Okej, okay, och här uppe har vi, hallå, en björn till som vi... Ja, fan, det gick mellan trästammarna där. Jajamän! Ibland ska man ha lite tur också. Så får vi se om skottet tog ungefär där det skulle. Antingen tur eller skicklighet. Och som alltid, eller som för det mesta eller någonting, så var det ju givetvis skicklighet som fällde avgörandet. Den var inte jättestor. 100 kilo, 126 meter. Tackar, tackar! Ja, men här har vi i alla fall äntligen en älg med lite horn på. Vi ser om vi kan... Ja, vi sätter dig där ungefär. Kalas! Ja, du får springa omkring lite i vänstervarv här uppe. Vi förmodligen är... Asså? Var det någon som... Var det någon fågel som kände att de blev lite upprörda? Eller? Hallå? Så upprörd blev du, ja. Så att du drog iväg. Ja, just det. Vi har ju skjutit på en älg. Vi kanske ska koncentrera oss på det istället. Ja, nej men se, titta! Eftersöket var inte allt för långt. Det gillar vi. En silver 525 jäkla kilo. Tog den på 115 meter. Hallå, älgen! Ja, då är det ju bara 300 meter kvar till det här hemliga stället för lönnsirap. Så att jag tycker... Hallå? Estetiskt rätt här ute i vildmarken. Le Corbusier, säger jag bara. Jo, så då tänker jag att... Hallå? Jaså? Jaja, hur som helst, då tänker jag att det är väl ett perfekt ställe att äta lunch på. Jag misstänker att det kommer bli lönnsirap till lunch.
Oh, you're there. Ja. Great job, agent. Tackar. Our teams have a nickname for that location, the Maple Spot. Underbart kreativt. I realize this might be dangerous, but your next mission is to collect the maple syrup buckets. Ja. You'll spot them easily. They're metal buckets hanging on maple trees. Tack. Good luck out there. Underbart. Jag bara gissar att det kommer komma någon lite honungssugen björn. Medan jag samlar upp dem där. Vilken tur att jag fick 10 mm med mig. Ja, då ska vi se. Här är en hink. Bingo! Hur fan låter du egentligen? Ja, det kan vi ta reda på en annan gång. Thank you. Ja. Know that I appreciate your efforts. There's one last thing we need to... Sorry, I can't keep a straight face anymore. Nej. Here's the reason. We're preparing souvenirs for all participants as a thank you for all their contributions to supporting the reserve. That way everyone goes home with a little taste of New England. That's all. Okay. Yeah. If you don't mind, could you drop it off at the nearest outpost? Yeah. Let me see. Okay, there's one in that valley. Just follow the river west. You would really be doing me a solid. Ja, tackar, tackar. Okej, där. Åh, 500 meter. Ska vi... Ja, vi är ju fan in the middle of nowhere. Okej, vi går hit. Vi tar den här outposten och sen så käkar vi lunch där. By the way, I have another very important request for you. Hikers have reported spotting wood devils in the reserve lately. Ja, det löser vi. Which is strange, because no one in this area has seen one for years. There used to be a lot more of them in these forests, I heard. Nej. They're quite elusive, so only an expert tracker like you might be able to spot one. Ja. If you do, make sure you take a photo. I'll need it for my next video. Ja, absolut. I count on you. Hallå. Du ser ju själv vilken expert jag är. Jag kanske satte den här haren på fjärde skottet. Vi får se om den kanske... Nej. Jo, det verkar ju absolut så. här ligger du, ja. Hey, ja, men I realize I barely gave you any info on wood devils earlier. Nej, my bad. Ja, brons. Maybe you've never heard of them. Nej, och jag är inte så intresserad. Because they're endemic to New England and, well, nej. They're almost extinct, unfortunately. Bra, då kan jag skjuta på dem. They're mammals, slender build, gray fur. Ja. Thing is, they're tough to spot, even when you're close to them. Jajamän. They're extremely nimble, ja. And they tend to hide behind trees when spooked. So you want to focus your search mainly in wooded areas. Hope this helps. Vad sa du för någonting? Jag var aningen upptagen. Hallå? Ja, så där är en liten fasan. Underbart, en brons. Då ska vi se. Då ska vi bort till det här huset, ja. Just det. Det var ju lunch som stod på schemat. Ja, men då så, mina damer och herrar, flickor och pojkar. Snyggt hus. Så har vi kommit fram till den här lilla stugan. Underbart. Här jassar vi oss lite lunch innan vi drar iväg ut i skogen igen. Ska vi se. Ja, högt i tak. Ett sovloft, underbart. Good. Thanks a lot. Varsågod. I'll have Holly pick them up when she's back from Nashua. Och vem fan Sorry, är Holly? I don't usually ask visitors to help with regular warden tasks, but nej. We're short-staffed this week. Så, okej. Okay. Så att du använder mig istället. Hur som helst. Mina damer och herrar, flickor och pojkar. All right. There's one last thing that you need to know about wood devils. One of their main characteristics, in fact. They're utterly and totally made up. Ja, ja. Okay. It's a small prank we like to play on newcomers. Det var jätteroligt. I make sure to come clean after a short while, though. Ja. Don't
want to waste anyone's time. Nej, bra. It's basically the New England version of the Sasquatch or Bigfoot. Ja, stop wasting some my time. Claim they saw one, ja, i alla fall. Mina centuries, damer och herrar, mina flickor och pojkar. Det här har varit Kringland från på grund av anledning. Species, Hunter, Call of the Wild. Gillar ni när... på grund av anledning spelar Hunter, Call of the Wild, så varför so inte en tumme upp? Cool, eller varför home? Inte släng en kommentar? Så syns vi snart igen. Tjena!